Välkommen ombord på Aniara. Vi är ett toppmodernt transportskepp som kommer att ta dig hela vägen från jorden till Mars på 3 veckor. Den luft vi andas ombord, den är helt naturlig och den kommer ifrån våra omfattande algodlingar. Medan 21 restauranger ger dig nya och oanade upplevelser varje dag. Vi har även spa, lekland och nattklubb. Här kommer ingenting att fattas dig. Vi är nu klara för fältutstigning och ber er ligga fastbända tills tyngdkraften anpassar sig till vår marschfart. All radiokontakt kommer vara avbruten tills dess att vi anländer vår destination. Hej! Hej! Har du flyttat in? Ja, här har du mig. Ett helt liv i tjänsten så måste jag dela hytt. Det är så astronomer behandlas. Ja! Låt människorna vara kvar på jorden istället så kan jag få min egen garderob. För mig får de gärna smälta ner i asfalten allihop. Nej, jag skojade bara. Gjorde inte jag. Människorna, de har aldrig imponerat på mig. Ah, nej, det var ju tråkigt, men böcker verkar du gilla. Mm. Jag tog de översta hyllorna. Du snarkar inte, hoppas jag. Nej. Eller jo. Lite kanske. Jaha, ja, det får jag bli tvungen att omplacera mig på tillbakavägen. Åh, satan!